och välkomna för alla som känner mig och inte och alla däremellan. Och det här är min första video här på kanalen. Det känns lite mysko att börja så här. Men idag så ska jag göra lite crossbar challenge. Så gilla och prenumerera och slå på ringklockan. Då kan ni se när jag laddar upp en ny video. Och nu kör vi igång. Ställer den här. Jag har lite ont i foten idag, men hoppas att hur det här går. Och jag är ju högerfotad och jag har ju skadat höger, så det gick ju bra. Okej, nu kör vi. Ohohoho! Jag var nära! Och just det, vi kör 5 crossbars och sen så efter det här så är videon slut. Så ja. Så kommer det bli, liksom. Okej, så. Ser ni bollen nu? Okej. Hoppas jag. Okej, nu kör vi. Det gick inte bra. Snälla, får jag sätta? Okej, nu kör vi. Men vad är det för problem? Jag hittar inte bollen. Det var inte bra. Ska vi göra då? Jag vet inte vilken boll jag ska ta. Jag har ju dock lite ont i foten så jag vill ju inte ha stenont efter den här videon. Men vad gör man inte för er? Man vill ju ha i de där lilla röda sakerna. Okej, ser ni målet? Ja, gör ni fortfarande så? Okej, nu kör vi då! Okej, denna gången fick ni följa med mig. Och jag är barfota och jag har ont i min höger. Inte världens bästa kombo. Men varför inte? Var är den? Där. Okej, nu ska bara hämta bollen då. Nu kanske jag är lite tyst av mig, men min lilla syster Stephanie, hon har ju också en YouTube-kanal, så ni får gärna följa henne också och allt sånt. Ja, så ja, vi kör väl på helt enkelt nu då. Det var ju inte
det är bra för mig. Det är kul. Men vi kör. Det går inte bra. Aj. Vad händer med mig? Det går inte bra. Det går inte bra alltså. Vad ska vi göra? Och just det. Någonting som hjälper, som sagt, prenumerera och likea, det hjälper jättemycket. Yes! Fy! Där har vi den. Här är bollen nu då. Ska vi sätta en till på raken? Förlåt nu om videon blir jättelång nu, men det blir ju bara roligare att titta på då. Eller blir det det? Kommentera där nere om ni tycker att, om ni tycker om att se på långa eller korta videor. Säger hur ont det fan gör i foten, om ni ser då. Jag vet inte om ni ser. Men alltså, det är liksom rött här på bredsida. Svinont alltså. Fan alltså. Okej, vi kör så här då. Nu filmar vi åt andra hållet så här. Där. Yes! Precis då så satte jag. Bam! Nu kör vi igen då.
nu kör vi då. Okej, nu kör vi då igen. Om jag sätter den nu så är det legendarisk, okej? Okay?